Tack. Förra året så stod jag och pratade skolfederation här och i år får jag nöjet att prata Sambi då. Och det är kul för att det har hänt lite på Sambi. Och förra året så hade vi ingenting riktigt i skarp drift trots att vi hade jobbat ganska länge. Och det som har hänt nu, det är att vi har faktiskt kommit igång i de här delarna som är som handlar om att på riktigt vara i drift i den här gemensamma infrastrukturen som vi har i Sambi, den gemensamma tekniska infrastrukturen, så finns det nu spelare som är uppe, som kör och som gör det här faktiskt aktivt i sin verksamhet. Det är inte bara ett test längre. Ofta när vi pratar federationer på IES så brukar vi ha en bild som ser ungefär likadan ut för alla federationer. För det handlar ytterst om samverkan. Och de federationer vi driver på IES, som är skolfederation och Sambi, så jobbar vi alltid tillsammans i arbetsgrupper. Vi försöker säga att det är medlemmarna som hjälper vår federation framåt. Det är där vi sätter riktlinjerna. Den tekniska standarden är likadan för båda de här federationerna. Vi har en teknisk infrastruktur som fungerar på precis samma sätt. Men det som skiljer lite grann, och jag tar upp den här bilden för att det kanske inte är solklart för alla vad Sambi är och hur den skiljer sig från skolfederation. Men det är de här delarna skulle jag vilja säga. Kraven på säkerhet och de olika attributen. För det är ganska givet att informationen man behöver lämna om en elev i skolfederation, det är inte riktigt samma typ av information som vi behöver skicka om en läkare i Sambi. Så attributen skiljer lite grann. Och sen har vi en ganska stor skillnad vad det gäller säkerhetsdelen. Där tillit är ju ett krav i Sambi där vi har en tillitsgranskning, en granskningsprocess där varje organisation som ansluter måste ta sig igenom den här processen. Det gör att det är lite trögare att komma igång med en sån här federation. Och därför är det väldigt roligt att det nu ser ut så här i Sambi. Vi har de här fyra medlemmarna. Nu kanske man tycker att fyra medlemmar är inte jättemycket i en federation, men det är faktiskt en succé att komma igång för att den första medlemmen som kliver in i en federation, han har inte jättemycket nytta av federationen. Det är ganska tråkigt och ensamt. Leif, du hade någon bild på någon öde ö där. Och så känner man sig när man är medlem nummer ett i en federation. Och då tänker jag, det var inte ens om den här öde ön. Det är nog värre. Ja, precis. Och här har vi nu fyra medlemmar, varav tre i skarp drift. Och den här typen av federation är ju... Det är lite roligt för att jag tror inte att vi har sett så många andra vårdfederationer nationella runt om i världen. Så det här är ett stort framsteg. Men vi har varit tvungna att bootstrappa det här lite grann. Som sagt, för att det inte ska bli så där ensamt för en första medlem. Så hur kommer man igång då? Och vi hade ju den här tillitsdelen i Sambi som är lite knepig att ta sig igenom. Vi har några här som jag tror kan intyga att det är en liten resa att gå igenom den här tillitsgranskningen. Så att vi sa så här att vi startar på pilotavtal. I de här pilotavtalen så krävs det då inte att man är klar med den här tillitsgranskningen. Och de här gäller nu till 31 januari och därefter så räknar vi med att alla organisationer är godkända. Vi kommer till det snart också. Kliver man in ny i den här federationen, då är det på de nya avtalen, då ska man ta sig igenom den här granskningen. Visa att man uppfyller den här tilliten. För att det här är en grundpelare i Sambi. Så att en del av, man kan ju diskutera tillit på många olika sätt i en federation. Och vi kan beskriva vilken tillitsnivå vi har, hur vi har blivit tillitsgranskade på många olika sätt. Men i Sambi så är det verkligen ett villkor för att överhuvudtaget få ansluta till federationen. Så har man sagt att man måste uppfylla det här regelverket. Annars är man inte med. På det sättet är vi lite lika svensk e-legitimation då. Och för att säkerställa att man har uppfyllt det där så kommer alla behöva gå igenom den här granskningen. Och alla som kommer in i Sambi nu, de kan gå tillbaka till de här. Och så kan ni gå och så kan ni skaka deras hand och säga tack för de har gjort ett ganska tungt arbete med att hjälpa oss och visa hur den här granskningen också ska fungera och hur man kan underlätta den. Och göra det lättare för kommande organisationer. Och vi har faktiskt några till som är godkända nu. Så tittar man på listan över godkända så ser den ut så här. Och då kan man ju ställa sig frågan. Vi har lite nya begrepp här. Leverantör till tjänsteleverantör. Vanligtvis så pratar vi om att det är
användarorganisationer och tjänsteleverantörer som vi vill koppla ihop i den här federationen. Det är det naturliga. En användarorganisation vill logga in hos en tjänsteleverantör. Och de här behöver vara godkända. Det är det här som är medlemmarna. Anledningen till att vi har leverantör till tjänsteleverantör och leverantör till användarorganisation, det är just för att det här är såna här komponenter som återkommer på många ställen i federationen. Även om man inte är med som medlem så underlättar det för alla om de här är tillitsgranskade en gång för alla. För att jag som medlemsorganisation, jag kan ju inte outsourca ansvaret för min tillit. Jag kan köpa en tjänst av någon. Någon hanterar mina användare. Men det är fortfarande jag som användarorganisation som är ansvarig för det här. Så att jag behöver gå i god för att den här organisationen på något vis håller tilliten för mina användare och med en användarorganisation. Och i många fall så återkommer de här leverantörerna till leverantörer eller leverantörer till användarorganisationer. Så att genom att granska dem en gång för alla så har vi underlättat granskningen för kommande. Så det blir bara lättare och lättare. Funkar så där. Och vi som federationsoperatör, vi har gjort lite intressanta lärdomar under resan med Sami. För det har varit en hyfsat lång resa. Det har varit väldigt mycket diskussioner. Och så är det när man startar vilken federation som helst, tror jag. Men vi har också kunnat reflektera över hur det här skilt sig då mot skolfederation. Och det vi har kunnat konstatera är till exempel att man har väldigt specifika krav inom den här sektorn. Och jag tror att de här specifika kraven, vilket jag kommer ner på, hänger ihop med att det är rätt komplexa organisationer. Och just eftersom man har så här komplexa organisationer så får man också stora krav på samordning inom organisationen, samordning mellan organisationer. Och det här driver lite långa ledtider. Och får man långa ledtider, då får man ännu större krav på samordning. Och då vill man tillbaks till den här och få liksom rätt specifika krav. Därför att har jag väldigt korta ledtider och en vilja att experimentera lite, som det har sett rätt mycket ut i skolfederation, då kan man komma igång, man kan testa och man kan köra och man kan förändra och man kan jobba vidare. Medan i Sami så ser vi att dels vill man inte hålla på och laborera för mycket. Man är inte benägen att ta för stora risker. Och har man dessutom lite längre ledtider så måste man minimera risken. Vi måste försöka göra rätt direkt. Så att, 2 minuter. Yes. Så att det här har krävt då en hel del, just mycket mer arbete med kravställning innan vi startar igång grejer. Och det här i sin tur har ställt helt andra krav på organisationen från oss som federationsoperatör. Och första bilden jag ritade upp var ju den här samverkan. Och tittar vi på organisationen i Sami så består den av en mängd sådana här grupper. Styrgrupp känns ganska naturligt. Vi har det vi kallar för den stora arbetsgruppen, där alla frågor som inte har någon annan hemvist hanteras där. Sen när frågorna blivit lite mer specifika så har det brutits ut tillfälliga arbetsgrupper och granskningsgruppen är given. Attributförvaltning har formats. Vi har ett ändringsråd som har satts på plats som även hanterar akuta ändringar. Vi har fler sådana här forum som behöver komma på plats i strukturerad form. Så att, och det här ställer ganska stora krav på hur vi bygger våra processer, våra systemstöd. Och drar jättemycket tid i det här läget. Så det har varit en intressant resa. Och den är inte slut än. 2016 så har vi några utmaningar. Och tittar man på den här bilden med medlemmar så stod det, det var 4 medlemmar. Men det var SLL och så var det SLL och så var det SLL och så var det Stockholms stad. Så att just nu är det väldigt mycket Stockholm i Sami. Och så kan det inte fortsätta vara, om vi ska kalla det för nationell federation. Så att nationella tjänster behöver ansluta och vi behöver nå utanför Stockholmsområdet. Och nu hoppas jag att jag höll tiden. Du höll tiden. Vi är inte riktigt klara än, så stanna kvar där. Manne, det är som så att IS är federationsoperatör, men den gör ju på uppdrag av sektorn. Och sektorn består av många olika aktörer, men här har vi en. Så, Manne. Hallå, jag heter Manne Andersson och kommer från E-hälsomyndigheten. Och jag tänkte berätta lite grann om hur vi ser på Sami. Och vart vi är på väg.
Elektronisk identifiering är en fundamental komponent för säker åtkomst till e-tjänster. Och E-hälsomyndigheten vill skapa förutsättningar för att åtkomst till känsliga personuppgifter sker på ett säkert sätt. Vi vill också skapa enkelhet för användaren genom exempelvis single sign-on. Vi vill också skapa enkelhet för verksamheterna som administrerar identiteter. Vi vill också skapa ett ekosystem där vi är produktoberoende i högsta möjliga mån. Och det här är någonting som Sambi erbjuder via det tillitsramverk som man har och federationen i samverkan. Därför är E-hälsomyndigheten nu redo att ta ett större engagemang i den här federationen Sambi. Och vi är också redo att faktiskt ta ordförandeskapet om det önskas. Och för att berätta lite grann om vad vi håller på med så har vi två interna projekt just nu som ska förbereda oss för Sambi. Både tekniskt och organisatoriskt, så det pågår. Vi håller också på med en utredning tillsammans med Ekonomistyrningsverket och SKL och Inera. Där vi tittar på e-IDAS och hur det kommer att påverka oss. Så vi hoppas kunna publicera den rapporten någon gång under Q1 2016. Och till slut så vill jag tacka .se för deras enorma insats med att driva den här federationen framåt för oss. För hela vår sektor. Tack så mycket. Det har bara varit roligt. Okej, Manne och Robert, tack. Rapporteringen från Sambi. Och vi fortsätter då med skolfederation som nästa. Ska se om jag får bilden här. Ska du få den? Agneta, välkommen. Tack så mycket. Ja, Agneta Wistrand heter jag. Jobbar med medlemsutveckling på våra federationer på IS. Och är tjänsteägare för skolfederation. Tror jag hoppar över de här för att hålla tiden ordentligt så kastar vi oss direkt på medlemsutvecklingen istället. Vi har haft ett väldigt bra år på skolfederation. Vi har haft en god tillväxt. Förra året vid den här tiden ungefär hade vi 67 medlemmar i federationen och idag har vi 139 stycken. Så det är riktigt roligt. Som ni ser där i september, där hände något, där har vi ett streck rakt upp på huvudmannasidan. Det var Academedia, friskolekoncernen, som kom in med 20 medlemmar på ett bräde. Tittar vi på de 139 medlemmarna så är nästan 100 av dem idag skolhuvudmän. Och 70 av dem är kommunala skolhuvudmän. Spridningen på dem ser ni här på kartan. Vissa områden är gulare än andra. Vi hoppas få fler såna här heltäckta områden som Jämtland här i Dalen. Där har man samarbetar mycket och man har också samarbetat för medlemskapet i federationen. Och det är ett jättebra sätt för mindre kommuner att faktiskt kunna komma med i federationen och bli aktiva. De hade aldrig haft möjlighet att göra det på egen hand. Vi har också 24 friskolor, 3 förbund och SPSM, Specialpedagogiska skolmyndigheten, som medlem. Här har vi våra 41 e-tjänsteleverantörer. Fyller på lite grann allt eftersom. Vi fick faktiskt in 2 stycken igår. Här har inte ens hunnit få, de har inte publicerat på webben ännu. Det var Filmoteket och Wordfinder Software. Så ja, det utökas hela tiden. Tidigare har vi jobbat mycket med
erfarenhetsutbyten för skolfederation. Så även i år. Vi har haft två stycken. Den första i Helsingborg i våras. Där Helsingborgs stad stod som värd. Och vi har haft det allra mest nordligaste erfarenhetsutbytet har vi hållit i Boden den 27 oktober. Väldigt roligt, de flesta av Norrbottens kommunerna fanns representerade där, trots att det är stora avstånd där uppe. Vi hade också medverkande från Skolverket och Norrbottens e-nämnd. Vi tittar ju väldigt mycket på vad medlemmarna säger att de behöver och för vidareutveckling och inriktning. Och en sån här sak var personuppgiftshanteringsavtal. Vi tog fram ett sådant, så vi har nu en mall för personuppgiftsbeträdesavtal som ligger på webben, som är fritt för alla att använda om man vill. Något som vi också har tagit till oss från framförallt skolhuvudmän, det är att man hade svårt att veta vilka tjänster som faktiskt är aktiva i federationen. Man ser ju enkelt vilka medlemmar det finns och leverantörernas namn, men inte vilka tjänster. Så därför har vi satt ihop en sådan lista och publicerat på webben. Det var steg ett. Sen sa de att ja, men vi skulle också behöva veta vilka tjänster är enklast att börja med. Vilka kräver inte så många attribut och så vidare. Då gick vi ut och gjorde en undersökning och bad att få in information från alla leverantörerna. Och har nu publicerat det också. Både de obligatoriska attributen och attribut som man kan hantera. Många nya medlemmar eller de som kanske funderar på att bli medlemmar, både på leverantörssidan och på skolhuvudmannasidan, kan ibland behöva hjälp att komma igång. Så det är också någonting man har efterfrågat, att vilka finns det som som har kunskap om det här, som kan hjälpa oss igång. Så här finns nu också en lista på webben över konsultföretag helt enkelt och integratörer som är duktiga på såna här saker. En annan sak som är väldigt efterfrågad, det är referensinformation från befintliga medlemmar som redan är igång i federationen. Som då kan underlätta för nya medlemmar att komma igång. Helsingborgs stad har varit väldigt hjälpsamma och låtit oss ta del av mycket information hur de gick tillväga med sitt skolprojekt, skolportal kallar de det för, där då anpassning till skolfederation ingick. Så utifrån det så har vi kunnat sätta ihop flera dokument. Det ena här med en beskrivning över hur de gick till vägen när de införde det här, och de kan ge en hel del rekommendationer vad som var deras framgångsfaktorer, vad man kanske ska undvika att göra, kan vara nog så viktigt att veta. Och det andra dokumentet som nu finns tillgängligt på webbplatsen är en projektmall helt enkelt. Med utgångspunkt från deras projektmall har vi gjort, eller deras projektplan har vi gjort en mall som man kan använda rakt av om man vill, delar av den. Eller bara använda den som referensinformation eller vägledning och inspiration. Men vi har sett att de som snabbast kommer igång i federationen, det är de som hanterar det som ett projekt helt enkelt, där man har med sig representanter både från den tekniska sidan och verksamhetssidan involverade ordentligt. Vad vi också har gjort i höst är att ha satt ihop en skolfederationsutbildning, en endags introduktionskurs som vi har sett behov av.
Den riktar sig både till verksamhetssidan och tekniksidan och en beskrivning av federationen. Vad man behöver göra för att komma igång och komma vidare helt enkelt. Så den kommer att finnas schemalagd här framöver i Stockholm. Men vi kommer också köra den ut i landet vid behov. Den här utbildningen är helt kostnadsfri för medlemmarna i federationen. Men övriga behöver betala en kursavgift. Övriga nyheter. Vi har ju fått med oss Academedia, utbildningskoncernen, som medlemmar och har då behövt göra lite anpassningar eller skapa ett avtal helt enkelt. En typ av avtal för koncern. Academedia arbetar också som utbildningssamordnare i vissa fall. Till exempel med utbildningar via Arbetsförmedlingen. Och det är ingen medlemskapsgrupp som passar in där. Så att där kommer vi behöva jobba lite framöver med att ta fram en sådan medlemstyp. Vi tittar också på livscykelhantering av användarkonton och undersöker om skim kan vara någonting. Och som Leif pratade om tidigare, OpenID Connect, ja, kan det vara någonting för att hantera inloggning för native-appar som inte har eget stöd i webbplattform. Det var det hela. Jättebra. Tack. Tiden perfekt. Tack. Så i vår vandring här så fortsätter vi med det som jag antar många är väldigt intresserade över och höra hur är det med svensk e-legitimation. Så. Ja. Välkommen Eva. Tack så mycket. Jag heter Eva Sartorius och jobbar på e-legitimationsnämnden och vi är en statlig myndighet, en liten statlig myndighet under näringsdepartementet, enheten för e-förvaltning. Och vi håller ju på med svensk e-legitimation som ni säkert vet. Och jag tänkte berätta lite hur det går med det arbetet. Och här har vi den. Så trodde jag man kunde bläddra. Ja. Vi gör egentligen tre huvudsaker. Och plus att vi gör en fjärde som har med e-IDAS att göra. Men det ska ju Anneli berätta om sen. Så jag berättar inget mer om e-IDAS nu. Utan jag håller mig till de svenska e-legitimationerna. Och där håller vi på med dels en offentlig upphandling. Dels sätter vi upp en identitetsfederation där vi är identitetsoperatörer. Och dels kvalitetsmärker vi svenska e-legitimationer. Så det som är viktigast kanske att komma ihåg om man är nybörjare på det här området, vilket ni säkert inte är. Men om ni är det, så att svensk e-legitimation är ingen e-legitimation. Det märker jag är ett vanligt missförstånd. Det är alltså inte givet att det måste bli någon ny e-legitimation. Utan vi upphandlar och vi hoppas dels få in de befintliga och dels vill vi gärna ha in nya e-legitimationer. Och det är en öppen upphandling som man kan tillkomma över tid. Och nu har jag en liten krånglig bild. Det här är min enda krångliga bild. Så här ser avtalsmodellen ut just nu. Den ändrar sig ju lite över tid. Som Leif var inne på så hade vi från början en ren federation. En ren Samhäll 2-federation. Och det är det som A1, översta spåret, säger. Här har vi en förlitande part här till vänster, de upphandlande myndigheterna. Och vi har leverantörer av e-ID-tjänst här som ska leverera en godkänd e-legitimering. Och om man då går huvudspåret A1 så skickar IDPN Samhäll 2-intyg till förlitande part. Men så har vi att göra med vissa parter som inte har gått med på det här och som är stora och tunga parter att få med. Och de ena är ju BankID och även Telia, men framförallt BankID som vi till varje pris vill ha med. Och de var inte redo att gå över till Samhäll 2-formatet utan vill ligga kvar med sin teknik. Och då går staten in emellan, så vi har alltså en blandmodell. Tyvärr kan man då säga ur modellsynvinkel och ansvarssynvinkel. Men vi såg att det var helt nödvändigt för att få med bankerna.
Och det där höll vi på att prata om i vintras. Och nu håller vi på då, Elektimationsnämnden, att ta fram en tjänst här. Och håller på att sjösätta den. Och då levererar alltså BankID här sin teknik till intygskonverteringstjänsten. Som konverterar till Samhäll 2. Men sen har vi ju dessutom att göra med myndigheter som inte tillräckligt snabbt vill gå över till Samhäll 2. Och några av dem är stora. Och då har vi också gjort så att avtalsmässigt så kan man skriva avtal här. Men ligga kvar med befintlig teknik då BankID, Telia, under en övergångsperiod. Och den övergångsperioden sträcker sig till sista december 2017. Med ett års ytterligare förlängning om man har synnerliga skäl. Därför att sen runt hörnet väntar ju eIDAS. Och här börjar det bli en, det tror jag möjligen igår, har beslutats om en teknisk specifikation för eIDAS. Och då är det ju Samhäll 2 som gäller. Som det ser ut nu kanske man ska tillägga då. Så det här är en blandning mellan avtals- och teknikstruktur. Det är ingen ren federationskarta. Men det, ni kan titta på det här i efterhand och se hur avtalen är tänkt att funka. Vi har en populär beskrivning då som heter övergångslösningen kring den här gula. Alltså att man tar det nya avtalet men ligger kvar med befintlig teknik ett tag. På det sättet hoppas vi få med både bankerna och Försäkringskassan och alla andra. Så här är avtalsläget precis nu. I vänstra kolumnen så ser ni de som har skrivit avtal med oss hittills. Det är ett antal stora statliga myndigheter plus Åmåls kommun som får en guldstjärna av oss för att vara modiga. Och sen har vi ett antal parter som har visat intresse i olika grad ska jag säga då. CSN har fattat ledningsbeslut om att gå med. Så de är de som har kanske visat starkast i inriktningsbeslutet. Försäkringskassan har sagt att de är med. Bara BankID är med så är de med. Migrationsverket har inte haft några invändningar. Men de har, ni vet ju lite hur Migrationsverket har det. De tror att de är mogna att skriva avtal under kvartal 1 nästa år. Och sen så hoppas vi då på Inera och Stockholms stad. Som har liksom visat stort intresse. Kör rätt teknik och så. Så vi hoppas på att få med dem och har i alla vart fall inte fått nej, så kan vi säga. Och Sundsvalls kommun har muntligt sagt att de vill gå med. Sen har vi på utfärdar, på elektimationssidan så att säga. Så håller vi då på och jobbar hela tiden med BankID. Och alldeles nyss hade vi ingen öppen fråga längre. Och nu har vi en liten öppen fråga och snart har vi ingen öppen fråga. Så där håller vi på. Från e-legitimationsnämndens horisont så är det sista december som gäller för vårt tålamod. Och då kan man kanske behöva vakna upp där i januari och se hur är läget nu. Så om vi säger mitten av januari, där tröttnar vi. Regeringen har ju, det kanske ni vet, tröttnat per sista oktober. Men här, vi har ju att göra med en monopolleverantör på den här marknaden. Eller nästintill monopolleverantör. Så att det gäller ju att få med dem helt enkelt. Telia har sagt att de ska gå med senast 1 juli och sen har vi också aktiva dialoger med minst två andra eID-leverantörer som är utländska kan man säga. Sen vill jag bara ge ett beröm till plastkorten och det är inte varje dag man får chans att ge beröm till plastkort eller pappersvägar när man är digitaliseringsmänniska. Men här är det så att de myndigheter som upphandlar plastkort har ställt krav på att till plastkorten, till exempel då Skatteverkets ID-kort, så ska det vara kopplat en e-legitimation som är godkänd svensk e-legitimation. Och det har man gjort då här. Skatteverkets ID-kort har ställt kravet. Det gjorde vi att vi fick in minst en intresserad leverantör. Och sen är polisen på väg i en upphandling av nya pass och nationella ID-kort. Och de har då i sin intresseförfrågan sagt att de är intresserade av svensk e-legitimation. Att det ska komma någon sån till pass och ID-kortet. Och då hörde en annan leverantör av sig. Så det var jättebra. Så hoppas vi då på att Transportstyrelsen ska göra likadant när de upphandlar nästa generations körkort.
Och vi har också då förhoppningar här, men framför allt när det gäller SITS. Men det finns ju fler tjänstekort för oss som jobbar i offentlig sektor. Att komma ihåg och ha med det kravet. Därför att vi behöver ju fler e-legitimationer än BankID. Och det behöver vi av flera skäl. Men vi är helt överens med bankerna om att de täcker inte in alla användargrupper. Så även bankerna tycker att det behövs fler e-legitimationer. Till exempel täcker de ju då inte in de som inte är bankkunder. När det gäller Identitetsfederationen som vi ansvarar för så har vi det mesta i produktion. Vi har alltså produktionssatt metadatatjänsten och en första och en andra generations anvisningstjänst. Nu är vi inne och prototypar en tredje generations anvisningstjänst. Därför att om man tänker sig att många ska använda den centrala anvisningstjänsten så ställs ju stora krav på tillgänglighet, inte bara tekniskt utan också användarmässigt. Så vi går på en AAA enligt WCAG 2.0. Alltså vi följer webbriktlinjernas högsta ambitionsnivå i den nya prototypen som vi gör tillsammans med Myndigheten för delaktighet och Användningsforum och några till. Och det där arbetet kan vara intressant oavsett om man vill använda den centrala anvisningstjänsten eller en lokal egen variant, så kan det här arbetet vara intressant som prototyp. Kanske inte bara för anvisningstjänster heller, utan kanske bredare än så till och med. När det gäller förlitande parter så är det några som har hunnit till federationstest. Det är alltså en ganska produktionsnära testmiljö, eller en väldigt produktionsnära testmiljö som vi tillhandahåller. Men när det gäller IDP så har vi bara en egen test-IDP som förlitande parter testar mot. Där har inga bank-ID eller något hunnit in än. Och sen har vi till sist kvalitetsmärkningen. Jag tror att vi är på väg och alltså ordbegreppet svensk e-legitimation betyder just nu flera saker, och det är ju alltid olyckligt som ni vet. Så att min personliga bild här är att vi behöver reservera begreppet svensk e-legitimation för kvalitetsmärkningen. Så om man tänker sig en anvisningstjänst med ett antal inloggningsmetoder så kunde man tänka sig att några av de raderna var märkta med kvalitetsmärket svensk e-legitimation. Sen så småningom med EIDA så kanske några av e-legitimationerna i anvisningstjänsten kommer att vara märkta med en handväska eller någon annan symbol som betyder att man är godkänd för att användas utomlands över landsgränserna. Men i den här kvalitetsmärkningen som vi håller på med då, så har vi dels tittat på tillitsramverket, alltså förtroendenivåerna, tillitsnivåerna, så att de ska stämma mot EIDAs. Och det gör de. Vi har varit med och påverkat. Sverige har varit aktiva i att påverka hur de utländska tillitsnivåerna, alltså europeiska tillitsnivåerna, har utformats. Och vi kan bara säga att det misstämmer på ett ställe, och det är på tillitsnivå 4, den högsta tillitsnivån, där vi kräver personligt besök när man ska ha en ny e-legitimation, och det gör inte EIDAS. Annars stämmer tillitsnivåerna väldigt bra mellan svensk e-legitimation och EIDAS. Vi har två stycken som har ansökt, men det är två offentliga aktörer och ingen av dem avser att leverera identitetsintyg i federationen. Men där pågår granskning av två stycken. Och det är bra för oss, för då får vi träna också på granskningsprocessen innan det kommer in privata företag som ansöker. Och sen har vi då några som är på väg att ansöka. Och ja, min uppfattning är att det är 4 som är på väg att ansöka. Ja, det var hela statusen. Ja, bra. En fråga. Ska vi ta någon fråga på en gång? Vi har någon minut. Om vi behöver inte annars... Spara frågorna till slutet, men nu har ni chansen. Vi har en fråga där. Vi tar mick då så att jag springer. Börja med Anders. Ja, jag har sett medieuppgifter tidigare på att det finns osäkerhet från myndigheter, jag tror det var Försäkringskassan, runt att använda Saml 2. Att det finns något skäl att man inte litar riktigt på det. Hur ser det ut runt det? Finns det några nyheter?
Vi gjorde här under 2015 ett antal anpassningar av regelverket för att ytterligare öka säkerheten och framförallt lyfta upp säkerhetsreglerna i ljuset. De fanns ju nere i Samhäll 2, men hur vi tillämpar dem och att de fanns lyfter vi fram i ljuset. Till exempel signerade begäran och att man i metadata kan tala om att man begär att en begäran ska vara signerad till exempel. För att undvika alla möjliga typer av attacker. Så att vi har gjort en del, vi har gjort en mängd åtgärder rättare sagt. Och så mycket vi kan och så mycket vi som det är lämpligt att göra. Så vi anser att vi är klara med den frågan. Sen har alla som bryr sig om den frågan kanske inte till fullo bockat av att det duger så att säga. Så därför, jag gissar att Försäkringskassan då går in med befintligt gränssnitt ett tag och ligger och ser, tittar först hur det går för de övriga innan de går över. Vi hade en fråga till. Jo, jag tänkte undra över hur ni bedömer bankernas intresse av att samarbeta på riktigt. De har ju inte velat vara med under många års tid och det är ju en framgångsfaktor att de är med samtidigt. Det måste ju inses att som det bankidé du har, det är ju som dig som person, inte din roll på arbetsplatsen till exempel. Så det måste ju hänga ihop. Men hur ser ni på, hur tror ni på att det ska lyckas? Vi ser att vi genom de här kompromisserna som nu har gjorts, att vi går in emellan till exempel som part i federationen, gör att vi kommer att lyckas. När det gäller det där med att identifiera en person kontra i tjänsten så har vi kommit till den slutsatsen att det är alltid en individ som man identifierar. Men sen lägger man till behörighet för att veta vad man har rätt att göra till exempel i tjänsten. Mm. Ja. Ska vi köra vidare då? Tack så mycket, Eva. Tack. Så, Walter. Vi ska prata om många saker. Ja, tack så jättemycket för att vara här. Det är roligt att får dela med oss lite grann av vad vi gör i Svamid inom skolsektorn. Som Leif nämnde tidigare, vi gör massa saker men ingen bryr sig. Hoppas att vi kan dela med oss lite grann av de bitarna. Lite kort så, Svamid, vad det är. Det är ju federationen för högre utbildning i Sverige. Vi har funnits snart 10 år. Och för snart 10 år sedan så bestämde vi att vi gör ett certifikat, vårt huvudcertifikat som vi signerar metadata med 10 år. Det måste ju räcka länge. Men 10 år kommer snart. Och det är en huvudvärk som vi kommer att behöva att bita i under 2017. Hur gör vi för att faktiskt byta ut på alla som är involverade i Svamid behöver byta ut sin, den nyckeln som man signerar metadata med? Det blir en utmaning för oss. Vårt nuvarande spår är att vi kommer att sätta upp en parallell federation som man kommer att växla över till över tid. Så att det inte blir en stor Big Bang. Men det är värt att ha med det i åtanke när, när vi bygger federationer, det här med nyckellängden eller livstiden på certifikatet. Kontra säkerheten, om 10 år så kommer man kunna knäcka de certifikat som vi kanske utfärdar idag. Så att, vi är en organisatoriskt förvaltas vi av SUNET, Svenska universitetsnätverket. Vi har utvecklats och driftas av ihop med lärosäten. Och här skiljer vi oss tror jag från många federationer ute i Europa att SUNET är ägare av Svamid, men de som gör det stora arbetet inom Svamid, det är individer ifrån lärosäten. Det är 10 stycken lärosäten som är representerade i vår arbetsgrupp där vi driver, tar fram nya level of assurance-nivåer. Vi tar fram nya förslag på entitetskategorier och återkommer till det. Vilket gör att en stor del av förankringsarbetet som vi har i Svamid har skett genom vårt, att vi har så mycket människor med från lärosätena. Det har varit en modell och det är en modell som jag är väldigt, väldigt nöjd med. Men det finns en baksida på den. Det kräver väldigt mycket mera arbete att koordinera 10 stycken 20-procentare än att koordinera 2 heltider. 2 personer som jobbar heltid.
Så på det sättet så är vi en ineffektiv organisation. Men förankringen ut på lärosätena fungerar väldigt bra å andra sidan. Så det är någonting att ha med sig när man ska jobba med förankringsarbete. Hur gör vi förankringsarbete? Hur får vi nya saker på plats? Det här är jag otroligt stolt över. Jag sa det förra året, jag säger det igen, jag kommer säga det nästa år igen. Vi har alla lärosäten i Sverige som är med. Och med alla så finns den lilla stjärnan och så en liten text där nere som att om man har 6 stycken studenter och heter Operahögskolan så är man inte med i SAMID. Men alla är med. Och det har hjälpt till väldigt mycket i det som Leif nämnde också med den här Buyers Club. Att när vi gör upphandlingar, när vi går in och tittar på saker och gör saker gemensamt så kan vi gå in och säga verkligen vi representerar i princip, vi representerar samtliga högre lärosäten i Sverige. Det är värdefullt. Något annat som berör oss, som jag tror jag nämnde förra året också. SAMID, vi är uppdelade i 2 stycken tekniska profiler. Eduroam och Web Single Sign-On, Web SSO. Vi gjorde det valet. Många länder har en federation för Eduroam och en federation för Web Single Sign-On. I slutändan, som Eva var lite grann inne på, i slutändan så är det ju vi identifierar en individ. Så SAMID hanterar ramverken för att hur vi identifierar individer. Och sen har vi kopplat på 2 tekniska profiler. Har fungerat väl. Något som vi har under året jobbat med och som eventuellt återkommer snabbt under Lightning Talks och möjliga gemensamma infrastrukturer, det är ju anvisningstjänsten. Hur presenterar vi för våra användare var man kommer ifrån, vad man ska välja, var någonstans man, vilket lärosäte man kommer ifrån, vilken IDP man har? Nu vågar jag inte göra en online-demo, men om någon vill titta på det här så kan man gå till connect.sunet.se på mobiltelefon eller på dator och titta på hur vår anvisningstjänst idag ser ut. Och här har vi, Sverige har utvecklat en anvisningstjänst, Tyskland har utvecklat en anvisningstjänst, Norge har utvecklat en. Vi har divergerat ganska ordentligt här. Beroende på att vi allihopa har haft lite olika krav, lite olika behov, lite olika funderingar på det. Från ett rent användarperspektiv så är det här kanske inte ett optimalt läge. Vi visar lite fint upp, hämtar ifrån metadatan, från vilket namnet på tjänsten. Och vi hämtar upp, nu klippte jag bort logotypen, men jag tänkte just säga att vi hämtar upp logotypen också. Och visar upp den för användaren. Det här valet med logga in mig och kom ihåg att jag har använt den här anvisningstjänsten för alltid är ett för oss icke-trivialt problem att lösa. Många användare som kommer tillbaka till en tjänst förväntar sig att men jag kommer ju från Karlstad universitet. Varför ska jag behöva tala om att jag kommer från Karlstad universitet igen? Om man då tar bort valet att visa var man kommer från Karlstad universitet och så lånar en kollega datorn eller någon annan ska göra någonting eller man kanske har 2 konton och associerar till 2 lärosäten, då behöver man komma tillbaka till den här. Och det är ett lite trixigt problem. Vi har löst det genom att sätta en typ av cookie. Man får rensa bort cookie när man behöver komma tillbaka. Det går att hantera. Det är inte vackert, men det går att lösa. Titta gärna på det här. Fundera på om det är någonting som är användbart. Kort om interfederation. Jag ska prata lite mer om Eduroam om en stund också. Men SAMID gick med tidigt och vi var drivande i att bygga upp Edugain som är den interfederationslösning som alla akademiska federationer i världen i princip idag är anslutna till. Kartan ser grön ut. I Europa finns en karta på edugain.org där man kan se att även USA, stora delar av Sydamerika, stora delar av Asien är täckt. Vilket gör att forskare idag har möjlighet att kunna utbyta information mellan olika lärosäten via web single sign-on. Sen är det här svårt och vi återkommer till det. En av de absolut största utmaningar som vi har, och det hörde jag lite grann Agneta nämnde också när det gäller skolfederationen, det är attribut.
Vi återkommer till frågan om attribut. Vilken information behöver vi skicka om användare till olika länder? Vad förväntas att kunna ta sig emot? Vad förväntar man sig som tjänsteleverantör att kunna få? Men interfederation behöver inte betyda att vi går utanför Sverige. Behöver inte betyda att vi går ut till Kina eller till USA. Det är också här i det här rummet. Vi kan interfederera med Sambi. Vi kan interfederera med Skolfederationen. Med svensk e-legitimation. Och någonting som för mig är väldigt viktigt, det är den sista meningen här. Att för mig betyder interfederation att vi skapar den tekniska möjligheten att kunna utbyta information på ett säkert sätt. Det betyder inte att vi måste utbyta information med varandra. Och det betyder inte att vi måste öppna våra system för varandra. Det betyder tekniskt att vi har koll på varandras metadata och att vi ger varandra tillgång till metadata. För mig betyder inte en federation det. Sedan så kommer affärsavtal, pengar, man ska teckna avtal, SLA:er. Den här kommunen får lov att använda den tjänsten, men inte den kommunen för man har inte betalt för det. Och den processen är någonting som är på en helt annan nivå än att vi skapar en teknisk interoperabilitet mellan varandra. Och jag brinner för att vi ska få teknisk interoperabilitet mellan våra federationer på plats, för det tror jag är viktigt. För det kommer underlätta för att kunna teckna affärsavtal. Så ett användningsfall som vi har sett inom Svamid när det gäller korsvis, det är ju verksamhetsförlagd utbildning. Där lärarstudenter ska ut i kommuner och jobba på skolor. Och där skolans lärare sätter betyg på hur studenten, alltså hur lärstudenten har fungerat i sin roll som lärare. Och då sätter läraren vid skolan betyg i universitetets system. Så skolans lärare, vi då, som ofta är kommunal skola, behöver tillgång till universitetets system. Och det här sker idag. Det här händer. Det här har pågått jättelänge. Och det sker via Excel-listor som man skickar fram och tillbaka. Jag är säker på att det finns fler ställen där vi gör liknande. Till attribut. Attribut är en av våra svåraste frågor. Vi kan skapa den tekniska tilliten till att kunna utbyta information. Vi kommer tillbaka till vilken information ska vi utbyta. Och vem får lov att få tillgång till informationen som man släpper ifrån sig. Och om vi börjar bakifrån så kan man säga att idag så har vi inget riktigt bra sätt att kunna förhandla om attribut. Det finns inget sätt att kunna säga som tjänsteleverantör. Jag vill ha dem, men om ni inte kan ge mig det så kan jag tänka mig det där. Men i värsta fall så kan jag gå okej med det där. Det språket finns idag inte inom Samuel. Utan det är väldigt ett eller noll. Jag måste ha detta. Får jag inte det så kraschar jag och visar upp en felsida för användaren. Och som tjänsteleverantör så vill man ofta ha all information. Jag tyckte det var en bra bild som Agneta visade på lite grann vilka attribut som man förväntar sig som tjänsteleverantör. Men som tjänsteleverantör så vill man ha all möjlig information om användaren. För det är ju bra att ha. Som myndighet, för att följa PUL, så vill vi tänka efter ganska ordentligt innan vi släpper ifrån oss information. Det är absolut inte så att vi som myndigheter inte ska släppa ifrån oss information. Vi ska släppa ifrån oss information för att våra medarbetare ska kunna göra sitt jobb. Men vi behöver ta lite beaktande över vilken information och varför släpper vi ifrån oss informationen. Våran, vad ska man kalla för, Svamids lösning eller vårt sätt att hantera detta, det är genom att vi har infört det som vi kallar för entitetskategorier. Och det är för oss en relativt skalbar lösning där tjänsteleverantörerna markeras upp, man taggas upp efter de behov och också vilket land man befinner sig i, alltså vilken jurisdiktion som man följer. IDP:erna implementerar stöd för att dynamiskt kunna släppa
information baserat på behov, baserat på vilket land man befinner sig i. Och det här finns listat på vår tekniska sajt wiki.svamid.se. Hur man gör, hur man implementerar det i Shibboleth. Shibboleth är den mjukvaran som primärt vi har stöd för inom Svamid. Även om vi har faktiskt 4 stycken ADFS IDPR, vi återkommer till det sen i eftermiddag lite kort. Och en PySamuel. Så man kan se lite grann entitetskategorier som man jämför med grupphantering i Active Directory i LDAP motsvarande. Man stoppar in saker i en grupp och sen så sätter man regelverk runt gruppen mer än att sätta regelverk per person eller per entitet eller per tjänsteleverantör. Och det underlättar. 80% underlättar detta. Det löser inte alla problem, men det löser mycket problem för oss. Utmaningen som vi ser som och en av anledningarna till att jag är glad över att vi kan vara här idag, det är: hur sprider vi kunskap? Hur hanterar vi den ska man säga, kunskapsnivån som man behöver ha i en full mesh-federation? Den här bilden med full mesh eller hub and spoke med olika typer av gateways. Olika typer av gateways kan dölja en viss teknisk komplexitet. Det kan vara bra. Men den ursprungliga frågeställningen att som myndigheter och som IDPR, så är det viktigt att vi har lite koll på vad vi gör också. Hur får vi med oss organisationer som sätter upp en IDP att ha ett fortsatt commitment till att lägga resurser på och underhålla den här kompetensen? Vi fuskar i Svamid genom att vi då har en stor driftsgrupp där många lärosäten är med. Därigenom får vi ett aktivt engagemang. Men det här är en svår fråga. Vi kör workshops, vi har webbinarier. Vi pratar här idag. Jätteroligt. Vi har dialoger med IT-chefen motsvarande. Öppen fråga till frågestunden. Hur gör vi andra idag? Hur gör vi för att säkerställa att vi kompetenslyfter hela massan inom vår federation till att vara med på tåget och gå framåt? Och finns det ett behov av något annat forum? Eduroam. Det här är jag måste alltid prata om Eduroam, för det är ett sånt fantastiskt. Hur många här inne känner inte till Eduroam? Så, upp med hand. Härligt. Ja, bra. Fantastiskt. Eduroam är det skapades 2003 som ett samarbete mellan ett par länder runt Holland. Det är kort, snabb, enkel, säker tillgång till internet. Här hade jag väldigt mycket fundering på vad jag skulle skriva på sliden. Ska man skriva tillgång till trådlöst internet eller tillgång till internet? Eduroam tekniskt är tillgång till internet. Du kan köra Eduroam på fasta uttag, och det är många länder som gör det på till exempel studentbostäder, där man stoppar ut Eduroam på det fasta uttaget, och därigenom så slipper man problemen med att man inte vet vem som använder uttaget. Enkelt. Det fungerar i mobilen, datorn på skolan, i Sverige och över hela världen. Och Eduroam är bara ett hopplock av ett antal olika existerande standards. Gör ingen magi. Vi har satt ihop radius, vi använder 802.1x. Plockat ihop det på ett fiffigt sätt, måste jag säga. Och den som vill veta mycket om Eduroam och har lite tekniska frågeställningar ska tala med Anders. Herr Nilsson, vill du räcka upp en hand? Detta är Mr. Eduroam i Sverige på den tekniska sidan och även på stora delar i Europa. Anders företräder Svamid och Sunet i Europa när det gäller mycket runt Eduroam. Och Skolfederationen är nu med i drift i Eduroam, vilket är jättekul. Jag har sett Kungsbacka, vet jag, är med. Vi har Linköping, vi har några andra kommuner som är med också. Och här finns Eduroam när vi är ute och reser. De blåa länderna, inte de gråa. Och den här kartan ser ju fantastiskt ut. Man kan känna att vi kan åka till Brasilien och Eduroam fungerar. Det stora, stora mervärdet när det gäller Eduroam, det är alltid i att det fungerar för mig när jag behöver det.
Det fungerar, och oftast så behöver jag det när jag reser inom Sverige. Det är sällan jag behöver. Jag behöver det. Det är bra att det fungerar i Brasilien. Men jag vill oftast att det ska fungera när jag går förbi kommunen, när jag går förbi ett café och sitter och jobbar, när jag sitter på Arlanda, när jag går förbi något, någonstans där jag säger just det här, här behöver jag internet. Det är då EduRoam är bra. Så den lokala utbytet av EduRoam är det som är den stora vinsten i 8 fall av 10. Här är lite korta siffror som man kan begrunda och titta på. Jätteroligt att se. Vi har alltså över 52 miljoner under oktober månad. Över 52 miljoner autentiseringar mellan landsgränser. Så det används och det är jättestort. Och det är naturligt. Det är ju naturligt därför att EduRoam är en relativt enkel federation. Det löser ett specifikt problem. Det löser tillgång till internet på ett enkelt och smidigt sätt. Lite kort om Géant. Avrundar. Géant är de olika ländernas motsvarighet till Sunet på Europanivå. Géant knyter ihop Sunet. Rent tekniskt så har vi Nordnet som är de nordiska ländernas Géant, och sen har vi Géant som är Europa. Det är ett EU-projekt. Och där under de senaste åren, intressant nog, Géant har funnits kanske jag skulle säga i de sista 16-17 åren. Fokus för Géant har länge varit nätverkskapacitet till forskningsnät. Under de senaste åren, senaste 5-6 åren, så har det skett en väldigt stor skiftning i fokus. Budgeten ligger på ungefär samma storleksordning, men andelen som idag går till AI är mycket, mycket större än för 5 år sedan. För 5-6 år sedan så var det en 4-5%. Idag skulle man kunna säga att det är runt 10-20% av arbetskraften inom Géant som går till AI-frågor. Man vill helt enkelt kunna lösa forskares behov av att kunna komma åt resurser genom federerad inloggning. Det är någonting som är på agendan för EU-kommissionen, det är på agendan för Géant-projektet. Och det också återspeglas i att det finns ett antal sådana här calls från EU, alltså EU-projekt, som fokuserar enbart på att lösa just federerad inloggning. Om ni är någon som är jättesugen på att jobba med det, så kom och prata med mig eller Leif. Vi har en lista över vilka projekt man kan titta på och söka. Frågor? Har vi någon fråga igen? Vi tar micken igen så att alla hör. Även ute på internet. Varsågod. Ja. Jo, gällande kommuners tillgång till EduRoam, nu sa du precis nyss att är man med i skolfederationen så har man även för EduRoam då tillgängligt. Men och det är bra, men jag kan vittna om att det fanns ett klart motstånd att mindre kommuner skulle ansluta sig till EduRoam alldeles det sista, och det var ju tråkigt. Jag vet inte vad det var, man vill ha större kommuner med som någon typ av marknadsplats, men frågan blir ju egentligen här nu då. Kan man gå med, vara med i EduRoam utan med skolfederationen som kommun nu? Eller hänvisas man att vara med? Nej, där har vi varit från Sunet tydliga med att kommunanslutning görs till skolfederationen. Ja, för du pekar ju alldeles nyss på stora mervärden och kunna, till exempel pedagoger under utbildning kan bara ta sin dator och få tillgång till i alla fall nätet och så vidare. Helt rätt. Så låt mig utveckla mitt svar. När man säger, om jag säger medlem i EduRoam eller komma med i EduRoam, då tänker jag mig så som att man på en skola ska kunna använda EduRoam för sina studenter, för sina anställda, att vara en full IDP i EduRoam. Identity provider. Där har vi sagt att för att kunna hantera det så måste man ta det genom skolfederationen. Finns det ett intresse av att en kommun för att bli en attraktivare student skapa en attraktivare studentplats för sina studenter, då kan kommunen växla SSID med en högskola. Och det är helt okej. Men då blir inte kommunen eller skolan IDP. Så att erbjuda EduRoam så som ett SSID är öppet för alla, och det görs i samarbete med den lokala lärosätet, med högskolan. Men att bli IDP och så att säga även få tillgång till EduRoam, då går man via skolfederationen.
Hoppas det förtydligar. Ja, tack. Det var utmärkt svar. Nej, det var nog en osäkerhet just vad som, i och med att det var en övergångsperiod här i vintras. Mm. Okej, har vi någon mer fråga? Var det någon? Annars bara en lite förtydligande. Entitetskategorier nämndes här. Och är ni först? Är det här allmänt spritt hur det ska hanteras? Eller? Bra fråga, tack. Entitetskategorier är någonting som har utvecklats inom, det, inom communityt. Mm. Refers har tagit fram rekommendationer på entitetskategorier som Svamid har implementerat. Så vi följer internationell standard. Däremot så är vi tidiga med att ha fullt stöd för det i Svamid. Så vi har tagit det som har tagits fram internationellt, men vi ligger nog först i att implementera det. Okay. Mm. När du pratade om entitetskategorier så listar du en del vad IDP ska ta för beslut beroende på entitetskategorier. Jag såg ingenting om SP. Kan en SP fungera i Svamid och inte ha en aning om entitetskategorier? Eller ställs det krav även på SP-sidan? Som SP så gör du ett val. Om du som SP väljer att bli taggad med en viss entitetskategori, då följer det automatiskt med ett visst antal attribut och viss information. Men då följer det också med att då ska du passa in i den kategorin som du har bett att bli taggad om. Men du kan absolut existera i Svamid utan någon som helst entitetskategori kopplad till dig. Men då behöver du ha en dialog med de IDP:er som du vill ha en affär med. Men en sak är ju att i metadata att vara taggad som tillhörande entitetskategori. En annan sak är, behöver SPN tekniskt kunna parsa det här och behandla på något sätt? Som jag förstår det så blir det mer en administrativ grej att man säger i metadata att vi är den här entitetskategori C, men då får man automatiskt rätt saker. Ja, så att SPN behöver inte göra, konfigurera eller anpassa sig väldigt mycket efter entitetskategorin, utan det är federationsoperatören som gör en administrativ taggning av vilka kategorier du tillhör. Tack. Ja, tusen tack, Walter. Tack. Det kommer finnas möjlighet att ställa ytterligare någon fråga efter alla talare är klar, ifall ni har någon mer fråga då. Jag ska bara hoppa fram. Jättebra. Där. Så, äntligen Anneli. IDAS. Vi har hör det allt mer ofta. Vad är nu IDAS? Ja, precis. Det ska jag försöka berätta lite grann mer om här. Jag tror jag ställer mig här borta helt enkelt. Ja. Nej, jag kan, eller kan man köra där en pil där? Mm. Ja, det går. Så. Då ska vi se. Jag ska alltså prata en liten stund om EIDAS som är en ny EU-förordning på det här området. Vad jag förstår så har ni haft det här uppe tidigare och som Staffan sa, nu är det på gång faktiskt. Det är dags att börja prata om vad det här innebär för Sverige. Anneli Hagdahl heter jag och jag jobbar på enheten för e-förvaltning på Näringsdepartementet. Vi är en ny enhet sedan årsskiftet. Innan ingick vi i den IT-politiska enheten. Vi har jobbat där ganska länge med olika frågor. Jag jobbar mycket med e-legitimationer just nu. Jobbar med olika EU-frågor och där då EIDAS är en av många frågor som på det här området. Idag ska jag gå in på de här tre områdena, ska repetera lite grann om policyplattformen, själva bakgrunden till varför vi håller på med det här, vad våra politiker har sagt och vad de vill, vad de har för vision om vårt samhälle. Jag ska såklart prata lite grann om förordningen, vad den innebär, vad det står i den. Och till slut ska jag berätta om genomförandet och det handlar både om genomförandet inom EU i samarbete med andra länder men även vad vi gör här i Sverige för att kunna följa den här förordningen. Om vi börjar titta lite grann på policyplattformen och en snabb repetition då om de nationella målen. Då finns det lite olika mål på området när man pratar om e-förvaltning. Vi har ett förvaltningspolitiskt mål, vi har ett IT-politiskt mål och vi har tre mål som är formulerade för e-förvaltningen just. Det förvaltningspolitiska målet kom egentligen först. Det kom 2009 och det IT-politiska målet kom 2010.
Och sen har vi då lanserat också en e-förvaltningsstrategi med de här målen om en enklare, öppnare och effektivare förvaltning, helt enkelt. Det ska bli enklare för medborgarna, och där har vi också en del av det här med e-legitimationer. Såklart, det blir enklare på många sätt, men även effektivare och öppnare. Vi tittar ut lite grann i Europa då, på EU. Den här bilden visar den översta med flaggorna. Det är EU-kommissionens byggnad, och den nedre är rådet. Och där pågår det mycket aktiviteter. Kanske inte just den här veckan, men i vanliga fall är det full aktivitet i de här byggnaderna. Ja, just nu är det väldigt belamrat där nere. Precis. Och det här EIDAS har ju sin grund i den inre marknaden, strategin om den inre marknaden, och det är ju själva fundamentet i EU. Det är därför vi har bildat EU från början, för att liksom tillsammans blev lite större, lite bättre och kan göra saker bättre. I somras kom det en strategi om en digital inre marknad, och den kallar vi ofta för DSM, Digital Single Market. I den har nu den nya kommissionen som tillträdde förra hösten, där har man samlat både nya och pågående aktiviteter på olika områden. Saker som man vill åstadkomma inom de närmaste åren. Och det här är ju arbeten som har dragit igång direkt såklart, och speciellt kring de nya aktiviteterna, men även de pågående där vi redan har varit igång på olika sätt. Där EIDAS såklart är en viktig del av att åstadkomma en digital inre marknad. I den här DSM-strategin finns det också en hel del om e-handel. Det finns om öppna data. Det finns något som vi kallar för once-only-principen, vilket innebär att man bara ska lämna sina data en gång till ett ställe, och sen finns de tillgängliga. Det finns en del om moln, det finns om standardisering och interoperabilitet. Och även i den här strategin då ska man ta fram en ny handlingsplan för e-förvaltning som ska gälla från 2016 till 2020. Så att det pågår ganska mycket arbete på olika håll och kanter kring den här DSM-strategin. Det finns också en hel del pengar kopplade till det här. Det finns över 1 miljard euro som är tilldelade. Olika utvecklingsinsatser och program inom utvecklingen av digitala tjänster. Och det finns, jag kommer att säga lite grann mer om det sen. Om vi kikar, vi fortsätter på fotovandringen här, så har vi då det här är makthavargänget i Bryssel. Det här är alltså Juncker-kommissionen. Det är de som bestämmer över hela EU-kommissionen. Man kan likna lite grann vid hur regeringskansliet fungerar, att man har olika ministrar som styr över departementen. Ungefär så kan man säga att kommissionen fungerar också. Och där är då Juncker ordförande. Han står i mitten på den här bilden med en lila slips på den främre raden alltså. Så om ni springer på honom så vet ni vem han är. På den här främre raden står det också två andra personer som är ganska viktiga inom det här området när det gäller e-förvaltning och digitalisering. Och den ena är en viceordförande som kommer från Estland ursprungligen. Han heter Andrus Ansip, och han har då ansvar just för den här digitala inre marknaden. Ansip, han står precis nästan till, han är nästa man som står till höger om Juncker. Det är alltså här. Det här är utrikespolitiska talkvinna Mogherini. Och sen slutligen har vi då, och han är alltså viceordförande ska jag säga om Ansip. Han har någon sån här koordinering, samordnande ansvar, så han ska se till att alla andra tänker på digitaliseringsfrågor. Precis, och det finns då fler, på den här raden står det fler som är sådana här viceordförande inom andra områden som också har koordinerande ansvar. Men Ansip har ett viktigt ansvar kring att koordinera de digitala frågorna, ser till att de genomsyrar alla politikområden som man pysslar med. Sen har vi då en annan viktig person, och det är Oettinger som står bredvid den svenska kommissionären Cecilia. Han är tysk, och han är då chef över de digitala frågorna inom, framförallt då inom ett direktorat som heter Connect och Digit. Han är alltså chef över två stycken stora departement kan man säga inom kommissionen. Och det är ju härifrån då så mycket av det här kommer. Kommissionen tar fram förslag på olika sätt och rullar ut till oss medlemsländer som vi har att hantera när det dyker upp hos oss. Så det är ett gäng som man kan hålla reda på. Så, om själva EIDAS-förordningen då. Den heter så här på svenska.
EIDAS, själva förkortningen kommer av den engelska titeln, och man kan väl anta att det betyder någonting med AID and Trusted Services. Någonting. S-et kommer väl från services. Typ. Så här ser det alltså ut, och bakgrunden till själva EIDAS-förordningen är den digitala agendan för Europa från 2010. Där man såg att det finns ju massa hinder för den digitala utvecklingen över gränserna i Europa. Och man vill då bland annat stimulera tillväxten inom Europa. Ett sätt att göra det är ju faktiskt att kunna identifiera varandra, erkänna varandras sätt att identifiera varandra över gränserna. Det står också i den här jättelånga titeln efter det sista och-et. Den här är väldigt jobbig att hantera i långa texter, för det blir liksom så många och. Men efter det här sista här står också och om upphävande av ett gammalt direktiv. Och det är det gamla signaturdirektivet som upphävs i och med den här förordningen. Och det här förslaget till förordningen, det presenterades 2012 utav kommissionen då. Utav det var ett annat gäng då, 2012. Och sen förhandlades det i cirka 2 år tills man antog det då i juli 2014. Och förordningen har börjat gälla på olika sätt. Det finns en massa olika datum i förordningen. Och det är inte alla som är utskrivna i klartext, för de är beroende av varandra. Så att den ena grejen träder i kraft efter den andra efter ett visst antal månader eller dagar och så vidare. Så att den är ganska komplex att förstå sig på den här. Men som sagt, den gäller redan. Men de bitar som har trätt i kraft, de gäller framförallt för kommissionen. Och det arbete som kommissionen ska genomföra för att det här ska börja fungera. Huvuddragen i förordningen, det finns liksom 2 bitar i det här. Den ena är e-legitimationssidan, EID-sidan, och den andra sidan är det här med betrodda tjänster. Det som är viktigt att veta kring EID, det är att det här handlar om att man ska ömsesidigt erkänna varandras e-legitimationer över gränserna. Så att vi måste alltså erkänna andra länders e-legitimationssystem när de kommer hit till oss. Men inte hur som helst. Det är så att det finns ett system för att granska de här e-legitimationerna som olika länder då vill notifiera eller som man vill liksom registrera inom ramen för EIDAS. Och när de är klara så håller EU-kommissionen en lista över de här. Och det är alltså e-legitimationer som finns på den här listan som vi måste kunna hantera här i Sverige då. Det här kommer att börja gälla från hösten 2018, och det är ju beroende på liksom när den första notifieringen kommer att ske. När det första landet som lämnar in och säger att vi har en e-legitimation som vi vill använda i andra länder. Då tickar det igång en tidtabell här. Så att det är det som det var det jag menade när jag sa att det är lite beroende av olika datum och olika händelser i tid när saker börjar gälla i den här förordningen. Det handlar alltså inte om att man ska sätta upp någon slags ny infrastruktur nationellt eller liksom att man ska bygga om alla sina e-legsystem i länderna, utan det handlar om att man ska godkänna varandra. Så att det är just det här gränsöverskridande snittet som det handlar om. Vad gäller betrodda tjänster som jag inte kommer nämna så mycket om här idag, så är det då att det finns en rättslig ram för ett antal betrodda tjänster och en del regler kring det här. Och längst ner i hörnet här ser man den här lilla bilden som Eva var inne på i sin presentation och kallade för handväskan. Och det är Trustmark för EIDAS. Och det är en av de här delarna som har kommit till nu som man har jobbat med. Det var inget stort jobb att ta fram den här. Men det är just ett märke då för att visa att man jobbar enligt EIDAS. Vi kallar den för damväskan eller handväskan, men det är väl ett hänglås egentligen. Man kunde också vara med och rösta. Man hade tagit fram några olika alternativ. Man kunde vara med och rösta om det här. Eller ute på nätet till allmänheten. Så, då ska vi prata lite grann om genomförandet här. Det pågår, som jag sa, en hel del arbete med att genomföra den här förordningen, för att den är väldigt mycket av en ram. Det är mycket teknik som ska till i botten här. Men det är också mer lagstiftning som kommer att behövas. Och den lagstiftningen kommer att tas fram i form av något som kallas för genomförandeakter. Det är bilagor till den här förordningen. Och det arbetet pågår. I förordningen står det att man ska ta fram ett 20-tal sådana här genomförandeakter. Så det är 20-tal till bilagor som också bestämmer hur allt det här ska fungera. Och 7 av dem är obligatoriska att ta fram. Och de är klara.
Så att de är vi igång med också och tittar på hur de ska implementeras och hur allt det kommer att fungera. Det finns också en organisatorisk komponent i det här med att genomföra EIDAS, och det är just att länderna, alla medlemsländerna i Europa plus några till, de måste ju träffas på något vis och liksom granska de här e-legitimationerna som man vill notifiera, som man vill börja använda inom ramen för EIDAS. Så där har man då satt upp ett samarbetsnätverk, och för svensk del är det e-legitimationsnämnden som deltar i det samarbetsnätverket, som är med och då ska granska de här e-legitimationerna så småningom när de kommer. Riktigt hur den granskningen, det kommer ju kräva samarbete med andra och så också, så att där är vi inte riktigt klara över hur den processen ska rattas nationellt, men det är ju någonting vi jobbar med. Det pågår också en del arbete med tekniken här, och inom ett stort program, ett EU-program som heter CEF, där har man då tilldelat en massa medel för det här, och just nu finns det faktiskt medel att söka för att bygga såna här tjänster, bygga EIDAS tjänster. Och det kommer rullande sådana utlysningar varje år kring EID och e-signatur och även andra tjänster. Och nationellt då, i vårt kära regeringskansli, där håller vi på och skickar papper. Nej, det gör vi inte. Vi är faktiskt ganska digitala också. Men vi jobbar ju såklart med att försöka få det här på plats på olika sätt. Det man ska ha med sig i bagaget här, det är att EU-förordningen, den gäller. Det är inte så. Det finns liksom inget förhandlingsutrymme. Det gamla signaturdirektivet var ett direktiv. Då kan man anpassa och implementera, välja lite hur man vill implementera det här i svensk lagstiftning. Men EU-förordningen gäller. Och det är därför så kommer vi då att ta bort den gamla signaturlagen som har gällt fram till nu. Peka på EU-förordningen istället såklart, men även då anpassa en del av den svenska lagstiftningen som idag pekar på signaturlagen. Så att allt det måste ändras. Det där är ett arbete som vi håller på med för fullt. Vi jobbar med att ta fram en proposition som ska lämnas till riksdagen, som riksdagen sen ska fatta beslut om. Vi hoppas kunna lämna den här inom ett par veckor, och absolut innan jul kommer den att vara lämnad till riksdagen, den här propositionen. Det pågår också ett arbete med att se över hur våra myndigheter, vad de ska ha för uppgifter i anslutning till EIDAS. Och vi ser ju att en del myndigheter kommer behöva få lite nya uppgifter, eller man kommer behöva få förändrade uppgifter. Det är också någonting som vi kommer liksom att jobba igenom här. Här är såklart e-legitimationsnämnden en viktig aktör i det hela. Även PTS är en annan sådan aktör, och det är framförallt inom den andra delen av EIDAS, den som rör betrodda tjänster. Vi håller på att titta över e-legitimationsnämndens uppdrag, både på kort och på lång sikt. Det finns grejer som måste göras redan under nästa år, och det finns grejer som e-legitimationsnämnden måste ansvara för på lång sikt. Och det här ska vi då liksom styra upp med de lämpliga verktyg som regeringen har tillhanda, just för att styra sina myndigheter. Så det pågår ett arbete kring det. Vi ser också i anslutning till det här, så ser vi att det finns behov av att utreda vissa frågor lite mer. En utredning som pågår just nu, det är ju e-legitimationsnämnden och PTS som har uppdrag att utreda konsekvenserna av EIDAS-förordningen. Och den rapporten kommer de att lämna till regeringen, eller rapporterna kanske det blir till och med två stycken. Den kommer de att lämna till regeringen vid årsskiftet. Men vi ser ju, och har vi sett ganska länge i anslutning till EIDAS-förordning, att till exempel det här med hanteringen av personuppgifter, det är en ganska knepig fråga, och vi tror att vi kommer att behöva utreda den vidare, så det är också någonting som vi tittar på. Det blir mycket så här, vi ska, men det är just, vi är liksom mitt uppe i det här arbetet, så att det pågår en hel del, och vi försöker springa i kapp här och se vad det är som vi behöver göra i Sverige för att kunna följa den här förordningen fullt ut. Det var väl det jag tänkte säga om EIDAS. Ja. Har vi någon fråga? Annars, det sägs att man kan leva upp den här förordningen, bara att man implementerar någon form av hantering där man säger att tack för inloggningsförsöket, men jag kan inte hantera, det saknas attribut eller saknas någonting för att ge dig behörighet.
Ja. Ja, men så är det ju. Det är ju förordningen säger att man ska erkänna andras e-legitimationer, men bara för att man har kunnat logga in någonstans så betyder inte det att man har rättighet att använda tjänsten, för det styrs av andra lagar och förordningar. Så att det är det som vi kallar för väntrummet ibland, att man kommer till väntrummet, men sen får man vänta där och se, får man verkligen liksom komma in hos Försäkringskassan eller Skatteverket, eller liksom, har man någonting där att göra som utländsk medborgare? Så att det är en annan frågeställning egentligen. Så den anpassning som du sa Skatteverket och Försäkringskassan ska göra nu, vad är det? Alltså för att uppnå minsta, inte dra nytta av det här, men det är klart att det ska inte obstruera, utan det finns en nytta av det här naturligtvis, att verkligen dra nytta av det, men bara för att leva upp till det hela. Ja, framförallt ska de väl ansluta sig till svenska e-legitimationer, kommer att lösa en hel del av bekymmerna. Absolut, för att kunna ta emot de här utländska e-legitimationerna. Det är väl det enklaste sättet. Hur ser det ut i övriga Europa? Men nu i Sverige vet vi status för svensk e-legitimation och arbetet. Hur långt har de andra länderna kommit? Ja, det är lite olika. Jag har märkt, så det beror på lite grann vilka delar av EID som man pratar om också. Jag har märkt att en del länder ligger lite efter oss när det gäller den här lagstiftningsdelen, anpassningen av de nationella reglerna. Och det kan bero på att man kanske har kortare processer i sina länder. För det här, för oss tar det ganska lång tid att skriva en proposition, förankra den på alla sätt och vis och lämna till riksdagen. Och riksdagen ska fatta beslut om det. Så att vi fick börja i god tid helt enkelt. Så vi har faktiskt delat med oss av vår analys av lagstiftningen till andra länder. Så de kikar lite grann på oss där. Men sen kan man ju säga, där vi inte är så där jättelångt framme, det handlar väl om våra egna utgående e-legitimationer. Och det är en frivillig del i EIDAS att ett land själva ska tillhandahålla de här utgående e-legitimationerna. Där jobbar återigen då e-legitimationsnämnden på att titta lite grann på hur man kan lösa det här nationellt. Men det finns ju då andra länder i Europa som har kommit mycket längre med det här. Estland har väl säkert många hört talas om. De gör ju ut de här e-residency-korten. Man kan bli e-medborgare i Estland helt enkelt. Och på det viset skaffa sig ett utländskt e-legitimation. Man kan väl inte göra så mycket med det just nu, men det är ju liksom en del i utvecklingen här kan man ju säga. Tydligen har de en hel del ansökningar. De har utfärdat en hel del sådana här kort och faktiskt från människor från 118 länder såg jag en siffra på. De har skaffat sig kort i Estland. Så att det är en spännande utveckling. Fråga till detaljer då, att man har ju ett tillitsramverk i svensk e-legitimation. Man har något motsvarande tillitsramverk här. Är det någon som har analyserat hur mycket de stämmer överens? Är det detaljskillnader eller är det problem? Har man kommit så långt att man börjat titta på? Ja, alltså det finns överensstämmelse mellan EIDAS och svensk e-legitimation. Ja. Det gör det. Jag tror Eva nämnde någonting om nivå 4. Det är överensstämmer, det kanske det som är problemet då. Ja, ja precis. Men det kanske det upplevs som ett problem. Nej, precis. Jag vet inte om Eva vill lägga till någonting där. Det är ni som har gjort analysen. Det vi kan se, är det på? Strax. Det vi kan se är att det stämmer väl på tillitsnivå 3 och 4. Bortsett från att det på tillitsnivå 4 är det här med personligt besök. När man skaffar ny legitimation. Där man några länder såg till att det blev bortförhandlat på EU-nivå. Och det är vi spontant inte så förtjusta i. Och andra sidan kan man ju då hävda att EUs nivå high inte är exakt samma som vår nivå 4. Och då kan man fundera på om vi kan dra nytta av det också. Så att det går åt två håll så att säga. Men ni ser inte ett problem i att EIDAS tillitsnivå 3 är, ska vi säga, sämre än? Vi ser att tillitsnivå 3 är samma som vår tillitsnivå 3. Bra. Eller tillitsnivå väsentlig på EU-nivå är samma som tillitsnivå 3 enligt vår nomenklatur. Jättebra. Jo, om jag då får be talarna komma fram, bara så förmiddagens talare att komma fram, så ska vi summera upp förmiddagen. Ska jag stå här? Så där ja, men vad bra. Ni får ta en mikrofon. Jag försöker bara summera lite. Vi hade inledningsvis satt ihop en bild med vad är det för gemensamma frågor som vi ser federationerna har.
Här på förmiddagen har jag hört två saker till som inte var med på bilderna. Det ena var det som Leif började ta upp med standardisering och att faktiskt mer aktivt driva ett standardiseringsarbete. Den ena frågan. Den andra var då om anvisningstjänst, nämndes det ett antal gånger. Ska vi bara ta den här frågan om anvisningstjänst? Vad spontant känns det som ett område att jobba tillsammans med, eller finns det frågor? Problem? frågan är löst. Jag hörde att e-legitimationsnämnden har gjort på ett sätt och jag tyckte det lät som att Walter nämnde något annat sätt. Och jag vet, frågar du Robert här så säger han, det behövs inte. Ja, vi har ju dessutom svängt. När vi höll på med det här för något år sedan, då var vi inne på att när det gäller svensk e-legitimation, de som är kvalitetsmärkta svensk e-legitimation, då skulle vi gå mot en central anvisningstjänst bara, så att alla e-tjänster skulle peka in mot den centrala anvisningstjänsten. Och av tillgänglighets, alltså av tekniska tillgänglighetsskäl, så vore det väl bra att ha lokala versioner också som reserv ungefär. Men där börjar vi nu svänga, och inte minst i ljuset av e-IDAS. Om man tänker sig att det finns, att varje tjänst behöver ju fundera på, alltså varje e-tjänst eller varje SP behöver fundera på, ja, vilka inloggningsmetoder vill vi visa upp då? Ja, några är ju förstås IDAS och några är kvalitetsmärkta svensk e-legitimation och någon kanske är någon annan. Och då kan man ju behöva ha sin egen anvisningstjänst och bara läsa in metadata från lite olika kloka ställen. Däremot utformningen av anvisningstjänsten kunde man ju standardisera gärna. Nej. Alltså det där hänger ihop med vad det är för typ av federation man bygger och vad det är för typ av affärs, liksom, nytta man levererar till kunderna. Jag tror att det man ska göra det är att titta lite på det som account chooser har gjort då. Där liksom fokus är liksom att användaren själv bestämmer liksom vad de uppfattar som användbart och liksom sparar valen på ett smart sätt i liksom alla webbläsare och alla devices. Problemet med anvisningstjänster är att ju fler man har av dem desto lättare blir det att ha dem som ett phishing target då. Och speciellt när du vill göra liksom inloggning från devices så är det väldigt lätt liksom att, speciellt om man har en central, för många centrala anvisningstjänster för olika saker, så är det väldigt lätt att förvilla användare och liksom lura dem till att liksom ta vägen någon annanstans för att göra en falsk inloggning. Account chooser har liksom hanterat det här på ett ganska snyggt sätt liksom, även om det kräver ganska mycket tillit till den infrastrukturen de har byggt upp eftersom de jobbar med sina inbäddade frames och sånt där. Men det för om de tittar på liksom hur användare faktiskt uppfattar flödet när du loggar in på till exempel på dina Google-applikationer, oavsett liksom om du går in via en app eller om du går in via en webb, så uppfattar användare det som väldigt naturligt och enkelt. Och basen för det här är liksom att det är användaren som bestämmer, jag har de här två identiteterna, de jobbar jag alltid med. Att liksom sätta upp de där identiteterna som jag har, vare sig min resa i IDAS liksom token eller mitt bank-ID. De kommer vara de samma för mig var jag än befinner mig och i vilka kontexter jag än befinner mig. Som användare vet jag ganska bra liksom vilka som funkar i vilka kontext. Det kommer jag lära mig. Så att jag tror att man ska liksom tänka om lite när det gäller, det är inte fråga om central eller lokal, det är en fråga om liksom användarfokuserad eller inte. Jag känner bara Staffan här, du säger att jag säger anvisningstjänster behövs inte, och det tror jag nog kanske att de gör. Men alltså, som användare så säger jag helst bara, låt mig för guds skull slippa anvisningstjänster. Och olika federationer har lite olika scope och olika möjligheter att lösa det, men anvisningstjänsten borde vara i många typer av federationer i alla fall någonting man väljer i sista hand. Man letar sig andra vägar fram, för det finns en hel del begränsningar med anvisningstjänster och det finns en hel del tråkigheter vad det gäller användarscenarion. Så att i många fall kan man undvika anvisningstjänsten, och då tycker jag att då gör man det. Det är nog det jag vill lyfta fram. Och i andra fall så kommer man behöva dem, och då får man försöka hitta ett sätt att underlätta för användaren i mesta möjliga mån. Och jag tror att det finns, du ska snart få micken, jag tror att det finns i en och samma federation, så även om man då tillhandahåller centrala anvisningstjänster och tillåter lokala implementationer av anvisningstjänster, så finns det förstås en nytta i att ha ett gemensamt formspråk så att jag som användare känner igen mig vart jag än hamnar. Och börjar nu som användare
komma till många olika federationer i olika sammanhang, så kanske finns en nytta att vi börjar hitta ett gemensamt formspråk också. Inte vet jag. Ja, ja. Det var egentligen det sista som jag ville poängtera också. Att ha ett gemensamt formspråk tror jag är värdefullt för våra användare. Så man kan lite grann identifiera sig med processen. När man vet, okej, men nu ska jag gå igenom de här stegen. Jag har gjort det tidigare. Jag vet vad det är för någonting. Den tekniska implementationen, det tror jag inte är så viktigt egentligen. Ja, är det ytterligare något ni vill lägga till listan på faktiskt sånt som är federationsgemensamt intresse av det ni har hört här? Det som inte var med på listan så långt. Så som man borde samverka kring. En grej då, det är väl så här nyckelhantering och kryptoalgoritmer. Alltså vi, många av oss släpar efter ganska mycket när det gäller det här. Och Google hjälper oss ganska bra liksom med att liksom tala om när att fan vi ska uppdatera de där certifikaten på webben där, för att det lyser grått liksom överallt. Och så var det någon SHA-2-historia som man egentligen kanske inte brydde sig så mycket om. Men den där hjälpen får man inte riktigt då när det gäller alla kryptonycklar vi använder för backchannel och kommunikation mellan olika delar av federationen. Och det där behöver vi antagligen bli betydligt bättre på, därför att det finns ett skäl till varför vi har deprekerat SHA-1 i världen. Och det finns ett skäl till varför vi inte längre kör med liksom 1K-nycklar. Däremot så är de ute och svänger fortfarande ganska mycket då, speciellt i liksom den här, alla de här kommunikationerna som går server till server liksom, som ingen märker. Så vi behöver hitta sätt gemensamt, och där kan man göra gemensamma sätt att övervaka dem där, liksom, titta på och upptäcka det där, de här, där vi har glömt att uppdatera alla de här interna nycklarna. Och håller verkligen med. Tycker dessutom att det borde vara FRA eller liknande som har något huvudansvar. Jag gillar att använda organisationer som faktiskt får prata med ändå. Det är jättekul att de gör något. Och det gör de säkert. Men de kommer aldrig berätta för mig vad de heter. Okej. Okay. Jag tror att vi ska tacka förmiddagens talare, speciellt Anna-Li då, som var sist här också. Ja, tack.